Tjena allihopa, välkomna tillbaka till kanalen och ett nytt avsnitt av Drömhuset. Och idag så tänkte jag att vi ska jobba inne i köket igen. Vi är ju faktiskt färdiga med allt som vi vill göra ute nu innan hösten och vintern kommer, vilket är väldigt skönt. Och därför kan vi fortsätta inne i köket. Och om ett tag då, om 2 veckor så kommer pappa hit och hjälper mig jobba en hel vecka. Och då finns några saker jag vill göra färdigt innan det. Till exempel, den här väggen ska vara redo för att liksom sätta på den tapet vi vill ha framöver. Och det här golvet här ute vill jag hinna lägga. Om jag hinner skulle jag också vilja lägga golvet här. Men vi får se hur mycket som hinns med. Men i alla fall, i det här avsnittet tänkte jag att vi ska börja med att fixa den här väggen. Och sen försöka hinna börja på att lägga det här golvet idag. Inte färdigt, det kommer vi inte hinna. Men i det här avsnittet så hoppas jag att ni kommer få se hur det ser ut. Det där golvet är färdigt. Och den här väggen är fri från timmer. Och lite mer lik hur den kommer vara. Så häng med på det, så kör vi. Det här är alltså en vindduk kan man säga. En diffusionsöppen vindduk. Och egentligen ska den här sitta på utsidan av ett regelverk. För att det ska kunna stoppa vind utifrån, men att fukt och sånt ska kunna komma inifrån och ut. Och egentligen så är det ju inte rätt att ha den på insidan här. Men eftersom att vi inte har något skydd på utsidan och vi vill heller inte tillräckligt isolera på insidan, så kommer det här i alla fall göra att det minskar draget någorlunda. Jag fick tipset från en byggnadsvårdssida, så att därför så kör vi det här nere. Även om det inte är 100% rätt sätt att använda den här duken på. Men tanken är att vi klär hela väggen först med vindduk, som vi har gjort här bakom elementet också. Och sen efter det så sätter vi tunna reglar och sen OSB och sen en isoleringstapet eller sån här renoveringstapet på, för att sen kunna tapetsera vår egen. Så först på med den här. För att träffa det här hålet när jag sätter på skivan igen sen och jag vill ha fram eluttaget, så använder jag återigen en hole-in-one. Det går till så att man tar en sån här dosa från förpackningen, man klämmer in den och sen så kan man ställa skivan på här och då hittar den vart det är. Då får man hole-in-one. Sådär, då var ju faktiskt den här väggen helt OSB-ad och vi ska ju också snart såklart ha ett fönster där. Men vi håller på att måla vinterbågarna, eller innerfönsterna. Och de ytterbågarna har vi målat färdigt på utsidan, men vi ska också måla dem färdigt på insidan. Eftersom att vår ambition är att man ska kunna använda den här matsalen förhoppningsvis till jul och nyår. Och då vill vi att de fönsterna ska vara snygga även på insidan. Så just därför så får den OSB:n sitta kvar lite längre, som ni såg i förra avsnittet. Så då var det klart. Då är nästa steg gå in på att lägga det här golvet här. Vi har förberett med en sån här vindduk så att det ska dra lite mindre
genom golvet. Och vi har proppat in sån här Hantons isolering, träfibrisolering runt omkring här längs hela under där. Så då tänkte jag att det borde gå ganska smidigt. Och förhoppningsvis nu då så ska de här golven möta varandra. Och anledningen till att vi tog bort det här var ju för att det här var tunnare som låg här och väldigt fult med en gammal matta på något slag. Det är det golvet vi använt uppe i kojan nu. Och det var också tunnare, vilket var den stora anledningen. Så nu hoppas vi att de här två golven ska mötas på samma nivå också. Men det återstår ju att se. Här ligger alla brädor som vi har tagit bort där inne än så länge. Alla kunde vi inte spara för att vissa var för korta, för att de har ju sågat av dem på, ja, inte mitten men en tredjedel ungefär när de lagt ner ett avloppsrör någon gång i tiden. Men de vi kan använda, de ligger här och några ligger kvar där inne. Så jag tänkte, min plan är att jag börjar med att såga alla i rätt längd och sen förhoppningsvis kan vi lägga det här golvet ganska snabbt där inne. Såga till lite här nere för att kunna kila in den förhoppningsvis. Får vi se om det går. Ja, det är tajt. Wow! Okej, vi har ett golv. Helt otroligt, och jag måste ändå säga att passningen blev riktigt bra här. Så nu ska vi på med lite golvlister och sånt, sen är nästan det här utrymmet färdigt. Golvlister och foder runt fönsterna, foder runt dörren. Och så ska du såklart på ett par dörrar till här, så att det inte är enkelt, utan sätta på gångjärn och in med dubbeldörrarna. Eller pardörrarna. Ja, här saknas det lite pärlspont. Sen är den här ytan färdig. I alla fall något. Ja, det är stor skillnad faktiskt när man kommer in här nu och helt plötsligt är det ett golv. Då var det dags för de här dörrarna att gå in här. Så jag har förberett lite här, börjat hacka ur lite grann, och här nere har jag bara målat upp vart det ska vara. Så börjar vi helt enkelt med den här dörren och så hoppas vi att det går vägen. Det är alltid lite lurigt det här med att hänga dörrar och få det perfekt, tycker jag. Men vi försöker. Det där är ju rätt så bra. Så ni får se. Vänta. Där ser ni då. Där har vi
Det blir lite för mycket uppåt. Den här nere. Då ska vi göra samma sak där nere. Och när vi gjort samma sak där nere så testar vi hänga på dörren. Så där. Om ni tyckte det gick väldigt snabbt för mig att komma in så där, så är det för att jag har förkört med en sån här finesåg runt mönstret. Och då släpper det ju ganska lätt. Man kan ju också gå med en sån här ett varv runt. Man behöver inte ha en specialare. Man kan ju köra med stämjärnet hela tiden också. Det går lite snabbare om man gör så om man har. Då var det dags för en första hängning och jag brukar ta bara en sån här vanlig liten gipsskruv och sätta första så att skruven jag har sen är grövre och då gör det inte så jättemycket för det här hålet hamnar lite fel. Och jag använder också bara en när jag testar så att jag har 2 helt färska hål sen. Jag vet inte om det är rätt. Kanske finns en bättre knep, men det brukar funka för mig. Alla riktiga program, tv-program, så har jag liksom såklart förberett en dörr redan innan. Den går numera att stänga. För att få den att funka ordentligt så fick jag ta elgiven faktiskt. Återigen, väldigt bra redskap. Och hyvla av den här lite grann för att den tog i där. Den klämde, kilade fast. Och nu ska vi se hur det är på den här sidan. Om jag slipper det eller om det blir samma historia. Vi kollar. Det gick ju rätt snabbt. Nu börjar sopa. Oväntat bra. Ja, det som är problemet är samma som på utsidan, att den här dörren man kan öppna, den är högre här än vad den är här. Någon gång i tiden har de liksom hyvlat ner den så att det blir en springa här som vi måste åtgärda. Och just nu så är det jag menar att den tar i lite där nere, ser ni. Där tar den i nu när jag stänger, vilket gör att den kärvar lite precis på slutet innan den är färdig, innan den går in. Så för att få det här helt perfekt så skulle jag vilja ha lite mer utrymme där. Annars så är det bra. Det som är fint med den här är att man kan ställa millimeter på hur mycket man vill ha. Så nu har jag inställt på 0,5 millimeter per drag. Det är ju väldigt lite, men det är också fin justering. Sen på den här sidan så åker den här in om man vill, och då kan man också samtidigt hyvla den i kanten om man vill använda den funktionen. Men nu ska jag ta bort lite, ungefär kanske härifrån och ner, och försöka gå så långt ner det går. Och nu måste jag köra den åt det här hållet, vilket är lite bökigare. Okej, ögonblicket vi har väntat på är här, och ja, det är ju ett tv-program det här, så att jag har ju liksom redan förberett och vet att den här dörren går igen. Men det är så otroligt tillfredsställande. Det här är nog den enskilda sak som vi gjort i det här huset som jag är allra mest nöjd med. Antingen den här dörren eller i och för sig fönstret vi satt in. Men att här har inte ens varit en dörr eller någonting. Det har varit en vägg här och nu är det en dubbeldörr, dessutom pardörr som vi hämtat i Härnösand, som fick åka hit och som har bara legat här och väntat länge. Vi visste inte vad vi ska göra med den och nu har den kommit till användning. Det känns så otroligt härligt. Kolla här nu när vi stänger. Så otroligt nöjd. Givetvis måste det målas och sätta foder och allting sånt där. Men det funkar, det ser snyggt ut. Så att jag är sjukt nöjd. Sen är det ju såklart lite surt
med det här. Att vi behöver en kyl även här inne, men ja, det är ett senare problem. Nu funkar dörren. Utan problem. Vips var det klart och det ser helt plötsligt ut som ett rum mycket mer än tidigare. Ja. Så där avslutar vi det här avsnittet.